Då allihopa så är det dags för trolleriskola och idag behöver vi en duk och ett mynt. Men vi behöver också ett glas med vatten. Och så själva tricket går ut på att man har glaset sådär. Och sen så tar man en duk. Det behöver inte vara en sinnesduk. Det kan vara vad som helst nästan. Och sen så tar ni ett mynt och så lägger ni ner myntet i glaset. Och sen så gör ni så här. Blåser lite på det, gör lite magiska rörelser och sen så kan ni bara ta ut myntet genom glaset. Rätt? Och hur gör man det här? Det är jätteenkelt. Vad ni gör är bara att ni håller glaset så här. Sen tar ni duken och lägger över. Men för att ni ska se själva fusket så använder jag inte duken nu. Så tar ni så här och sen så tippar ni glaset lite framåt och sen så släpper ni bara myntet så att det hamnar i handflatan. Sätter glaset ovanpå myntet. Sådär. Och sen så kan ni faktiskt be era kompisar att titta uppifrån ner. För då kommer de se myntet genom glasbotten och tro att myntet ligger inne i glaset. Sen tar ni då duken. Ni har ju den för här så att man inte ser att ni fuskar då. Och sen så tar ni ut myntet här utan att visa myntet. Ni gör så här någonting. Så kramar ni det i handen. Håller i glaset, gör lite magiska gester så här. Och sen så går ni under och sen knackar ni det. Och så tror de att ni har fått ut det. Och ni kan visa att det finns inga extra mynt eller något sånt där. Om ni vill se det här tricket igen så är det bara att gå in på webben. Annars så lycka till med träningen.